Kao. Tavla på marken här. Kriterna. Oj jävlar, det är inga fler. Det måste vara med i kappen. Ja, det kommer. Ta det. Ja, nej. Hey. Jag ser ingenting på den här. Oh shit, power. Hur kan han missa? Tre filer. Hur kan han missa? Jag fick en film. Jag har bränt publiken och allting. Vi står inte. Fick du med på den där? Ja.